I hitfabriken. Jag vet att jag har också sjungit in några Backstreet Boys låtar. Jag höll ju på att ge upp. Det kommer inifrån Bibers loge, så här. Och sen så gick han ju skithög på scen. Den blev i alla fall diskvalificerad. Det hände ju ingenting i Sverige från början. Jag tycker alla skulle vara med sexuella. Det är två svenska grejer som de känner till. Volvo och Jonas. Jag var ju en slagpåse. Jag var helt skräckslagen, ska jag säga. Jag var så rädd för alltihopa. Är det en helt okänd som kommer att klappa mig i röven? Alltså då blir jag, vad gör du? Och då tänkte jag, nej men jag vill inte springa runt med en gulddildo på scen liksom. Fredrik Rahlstrand träffade svenska musikundret i hitfabriken. Lyssna på Spotify, iTunes och Acast.